fantastisk. Man känner det underbart. Alltså, vet du vad kärlek vid första ögonkastet betyder? Va? Ja. Gör du? Ja. Ja, du vet, jag blev tårögd. Ända dit ska vi åka gå. Idag befinner vi oss i den stad som på 1400-talet faktiskt var Danmarks starkaste fäste österut. Men sen freden i Roskilde 1658 tillhör Sölvesborg Sverige. Och om vi hittar några föremål från den tiden återstår att se. Max och Knut är faktiskt redan ute i kön och letar. Vadå? Den äkta. Titta, där står en gömmer sig. Va? Knut, det är en jättekö. Men det löser vi, hoppas jag. Vad vet du om den? Den har jag precis ärvt av min mormor och morfar från Helsingborg. Jag har ju vänt på den här och sett att här står någonting om Helsingborg. Inköpt av överste Cederström och har tillhört prinsessan Augusta av Hessen. Helsingborg 3 november 1884. Märta Persson. Märta Persson, hon var en känd helsingborgska. Hon var den första kvinnliga tandläkaren i Helsingborg. Hennes praktik finns idag på Fredriksdals friluftsteater. Och hennes bror var konsul Persson i Helsingborg. Förmögna människor. Och när man då tittar på tavlan så ser man ju att det här är ju inte vad skit som helst, rent ut sagt. Jag tror ju att den här kommer från Kunglig Berlin. Okay. I Tyskland, som är en väldigt känd tysk porslinsfabrik som startade redan på 1700-talet, men som under 1800-talet och framförallt i mitten på 1800-talet gjorde fantastiska målningar på porslin. Så den här är inte målad på olja, på duk eller på panna, utan den här är målad på porslin. Vad tycker du om den? Den är ju ful. Tycker du? Ja, det finns ingen som vill ha den på väggen. Ingen som vill ha den? Nej. Jag tar den gärna. Alltså det är ett otroligt hög kvalitet på den här. Så den kostar faktiskt lite pengar. Oj. Har du någon aning om vad du lägger i byrålådan där hemma? Nej, garderoben. Nej, ingen aning. Och den ska inte på loppis tydligen. Nej, den ska absolut inte på loppis. Jag tycker det skulle vara synd att sälja den egentligen. Jag tror att på en auktion idag så skulle du få 10-15 000. Åh, herregud. Ja, kanske man kan få lite till. Men 10-15 000 får du minst för den här idag. Oj. Så det är ingen sak som vi har i garderoben. Det är dags att komma ut i garderoben. Det är dags att komma ut ur garderoben, absolut. Okay. Ja. Är ni välkomna in på antikrundan? Stig på. Rostig och dammig är den här, du? Ja, det är den. Ingenting som hänger på finväggen? Nej, den har legat i ett förråd i 25 år. Tills idag? Ja, tills idag. När du kommer med det? Ja. Och du är lite nyfiken på vad då? Ja, vad det är för någonting. En gem. Ja. Det ser vi i båda två. Det kallas för schistägge. Vi brukar säga kräftstjärt. Och då har ju den här biten som är ganska karaktäristisk. Den har en näsberga, som vi säger här. Vet du vad den är till för? Nej. Inför striden så lät den falla ner. Så fick du ett slag rakt över ansiktet, så var du nog ganska glad att du hade den här. Mm. Den är tillverkad vid 1600-talets slut. Land. Den var svensk då, får jag säga. Modellen fanns i Sverige under 30-åriga kriget. Men den här kan jag nästan lova är tillverkad i Österrike eller använd av österrikisk kavalleri under 1600-talets senare hälft. Du har två fragment här av läderremmar och likaså på andra sidan. Och i dem har det suttit öronlappar, va? I trekantiga bitar i plåt som skyddar sidan. Och i och med att de är ditsatta med läder så saknas de nästan alltid. Värden? Ja, du. Jag vet att han har fått erbjudande 500 av en antikhandlare. 500 av en antikhandlare. Lägg på en nolla.
5000 kronor rör det sig om ungefär idag. Trots att den är dammig, ful, rostig. Men jag tycker den är helt skön. Man undrar ju lite, hur har den hamnat i ditt garage? Alltså det är hos min svärfar. Så han bytte den för 25 år sedan. Mot en rostig pump? Nej, en tavla tror jag det var. Eftersom den är tom nu och jag har stor skalle, va? Men någonting så. Ja, men där förstår va? Man ju näsbygden. Nu ser du näsbärgen, va? Ja, visst. Och så fäller att man ner den. Där. Precis. Och, jättebra. Ja, den skulle man kunna behöva på vilken rea som helst. Ja, precis. Absolut. Har ni inga grejer med er? Jo. Inte bara kaffe? Nej. Egentligen är det gjorda i Norge, va? Men denna kommer från Dalarna. 6-8 tusen sådär, hoppas jag. Jag har 2 sådana. Det är bröllopsgäster. Och titta där, brustet benet där. Det var det inte när jag gick hemifrån. Tänk 12 kanter på den här burken. 12 kanter? Ja, det är det faktiskt. Jag har faktiskt inte räknat dem. 12 sidor. Ja, det. Och så kan man sätta på den där enkelt så. Eller så. Eller på 10 andra sätt. Mm. Det är precision det. Jo, verkligen. Vad använder du den här silverdosan till? Den står faktiskt bara på en hylla. Men inte så högt upp, utan som man ser den. Ja. Men jag använder den inte. Jag funderar någon gång att ha blommor i den, men det har aldrig blivit av. Nej. Men jag tycker den är otroligt vacker. Modellen är ju ritad kring 1930. För den här dosan finns redan med på Stockholmsutställningen 1930. Och det är konstnären Vive Nilsson från Lund. Mm. Det går ju inte att missta sig på egentligen. Nej, det kan man säga. De här rena släta ytorna. Finns det många precis såna här? Nej, många exemplar, inte många av de här som är tolvkantiga. Aha. Och ursprungligen misstänker jag att den är gjord som teburk den här. Varför gillar du den här egentligen? Ja, för att den är så enkel alltså i formen. Alltså stilren på något vis. Ja. Det tycker jag verkligen att det är. För här ställer det ju enorma hantverkskrav. Att du ska kunna ha varje facett ska vara exakt lika stor. För att man ska, om jag kan testa här, sätta på locket på samtliga ställen runt omkring. Mm. Så det kräver ju en oerhörd precision, ju enklare det. Viven gillade ju sin egen namnteckning, så den satte han in här. Där gör jag. Ja, och under den så finns det då stämplarna för AN som var firmamärket i Lund. Mm. Anders Nilsson, faderns namn. Är han mer känd för sina smycken då än för såna här? Nej, det är han inte. Han slog ju först igenom med korpussilver med föremålen. Men idag så kan man säga att han kanske mera är känd för sina smycken världen runt än vad för korpussilvret. Hur tror du den här mottogs 1930 när han ritade så? Ja, det... Jo, men det var väl ett positivt mottagande, eller? Ah, det var nog få egentligen som tyckte det här var snyggt. För det var lite för enkelt då, eller? Ja, för enkelt och för maskinmässigt såg det ut som. Så att det var få från början som accepterade formspråket. Och sedan blev det mer och mer med tiden. Men från början var det att han jobbade i motvind. Och det ser man bland annat på produktionssiffrorna från 30-talet i början. Vad tror du man är villig att satsa på en sån här idag då? Ja, jag vet inte riktigt. 6-8 tusen kanske, något sånt där, eller? Ja, då skulle jag gärna köpa. Jaså? Ja. Den är värd mycket mer då, med andra ord. Ja, jag skulle vilja påstå att jag sätter ett pris på den här på cirka 40 000. Oj! Med hänsyn till den är 12-kantig och den är så pass hög. 2-3 centimeter högre än vad den brukar vara. Det trodde jag aldrig, att den var värd så mycket. Men det var ju roligt det med. Välkomna till Sölvesborg, som faktiskt inte är Sverige känt för någonting. Men som är världsberömt för sitt tingshus. Kring 1900-talets början var Sölvesborg den glada, lantliga byn där grisar till att ströva på stans gator. Här handlades det med fisk och grödor och livet, ja, det gick sin gilla gång. Att stan skulle få ett arkitektoniskt mästerverk kändes knappast särskilt troligt. Tills 1919 då det plötsligt beslutades att Sölvesborgs nya tingshus skulle ritas av arkitekten Gunnar Asplund. Erik Gunnar Asplund, mannen bakom stadsbiblioteket och Skogskyrkogården, båda två i Stockholm. Visst ser det stort ut, och det var meningen. Men det räcker att gå runt hörnet så ser det inte lika pampigt ut.
För Asplund, han satsade stort på fasaden, men snålade på sidorna som ändå skulle täckas av grönska. Ett pampigt hus som ju borde gjort Sölvesborgarna nöjda. Men ja, vid den här tiden var det här ett högst kontroversiellt förslag. Många tyckte att huset var extremt fult och hade det inte byggts utanför stadsplanerat område hade det nog stoppats redan innan det byggts. Konstigt nog, för se vilken vacker klassisk 20-talsstil. Gunnar Asplund nöjde sig inte bara med att rita själva huset, han ritade dessutom all inredning som lamporna, domarstolen, möblerna. Och har ni sett så många runda detaljer? Finns de som hävdar att det beror på att hans fru var gravid vid den tiden? När borgmästaren Filibert Humbla här först i gänget granskade den märkvärdiga byggnaden tillsammans med byggnadsnämnden skrev han att fasaden var en besvikelse i fråga om prydlighet och smak. Filibert Humbla hade naturligtvis ingen aning om att det bara några årtionden senare skulle vallfärda arkitektstudenter hit enbart för att studera Gunnar Asplunds skapelse. Nu är det mer än 10 år sedan domare, advokater och åklagare höll till här. Men Gunnar Asplunds alla häftiga detaljer, de finns kvar. På eftermiddagen så släpper det lilla runda fönstret in solljus som faller direkt på den åtalade. Sanningens ljus har det kallats för. Och sanningens ljus, det råder även på Antikrundan. Här kommer du med något väldigt spännande. Det är en lampa som jag har fått ifrån, som har hängt på tingsrätten här i Sölvesborg. Jag fick ju gåshud när du kom med den här, för att Asplund är ju den, ska säga, den internationella fixstjärnan i svensk arkitektur. Mitten på 80-talet så skulle de renovera. Originallamporna? Originallamporna ner i källaren. Mamma hon kom och fick ta dem. När det var färdigt renoveringen så undrade alla vad är Asplunds lampor. Vi lämnade tillbaka 2 original och behöll detta. Ni fick behålla ett original? Ja. Och sen så fick jag 2 kopior. Ja. Så jag har 3 stycken. Tingshuset ritade han 1919. Ja. Och så uppfördes det då i början på 20-talet. Och där, inte bara fasaden, han ritar ju just inredningsdetaljer allt, också. Ja. Jag har en stol också. Ja, du har en stol också? Och det berättar du nu, den skulle jag vilja se. Vad spännande. Den kan kosta 15, den kan kosta 50 000 om man skulle ta ut den på en öppen marknad. För något år sedan så såldes en bordslampa från Stadsbiblioteket i Stockholm. Ja. Den såldes för dryga 60 000 tror jag till en internationell samlare. Mm. Bara för att ge en lite referens. Ja. De här lamporna har jag haft utlånade 1,5 år. Till? På någon utställning. De har varit i USA, Japan, Europa. Så 1,5 år var de ute. Han är verkligen en superhjälte inom arkitekturen. Verkligen kul att du kom hit så jag fick se dem. Och vilken tur för er att ni fick behålla den. Ja. Du vet att du har en minktallrik? Under där, ja. Under? Då vet du allt redan. Nej. Vad säger du? Ja, jag tänker inte släppa i alla fall. Nej. Det låter helt. Det låter helt, ja. Jättefin vas. Den är... Den lilla sprickan i glasuren här uppe. Det är en spricka där uppe, ja. Men det låter inte ihåligt. Vad vet du om vasen? Egentligen ingenting. Nej, men... Har du köpt den? I Hongkong. Hongkong? Vilket år? 70-talet. Det var kulturrevolution. Jag var en ung pojk. Jag var intresserad av antika grejer. Okej, det var när det var kulturrevolution i Kina det. Det måste det ha varit, ja. Köpte oss rödkineserna, alltså kommunistkineserna. Ja. För amerikanska dollar. Hur många amerikanska dollar? Ungefär 300. 300 amerikanska. Och vad var det i svenska pengar då? 1800 kronor. Du gjorde rätt som köpte en kinesisk vas i Hongkong på den tiden. Ja, just det. Särskilt hos kommunisterna. Ja, för då gillade man inte det här i Kina. Nej. Det här är ju en vas gjord för sista kejsarperioden i Kina. Ja. Så att den är en klassisk vas och de slog man sönder då i Kina. Ja. Men ska man hitta en dum svensk som köpte den så var man ju, det var ju bingo. Men var ju bra att det finns. Den har en färg som vi kallar familros på europeiska. Ja. Så att den är den här väldigt röda emaljfärgen. Men också det gula här i som är, det gula är lite mer för kejsarfamiljen i Kina. Den har alltså ett märke här och här står det
tillverkad för den store kejsaren Guangxi. Guangxi? Nej, Guangxi. Guang. Ja, det gäller att ha rätt uttal. Ja. Guangxi. Och han regerade 1874 till 1908. Ja. Så den näst sista kejsaren kan vi säga i Kina. När det är både märke och period så är det något som kineserna idag bland annat eftertraktar väldigt mycket. Mm. Så att du får faktiskt ränta på dina dollar. 1800 kronor. På flera dollar mer. Och du ska vara väldigt rädd om den, för den här är värd runt 100 000 kronor idag. Mm. Så att... Då ska jag vara rädd om. Ja, det var en bra bankinsättning i Hongkong. Ja, det får man lov att säga. Titta vad jag har fått. Ja, det här är jag lite har fått en häftigt. Dikt. Nej. Jag har fått en dikt. Vad ser nu här? Knut. Kan jag läsa? Knut satt vid en knut och knöt en knut. Då kom Knut Knutsson och frågade, vad gör du Knut? Jag knyter en knut, sa Knut. Och så knöt Knut knuten. Ja, det var för fint. När jag håller lite, då det glömmer aldrig jag. Men inte sa hon väl, inte sa hon väl Knut Knutsson? Jo. Sa hon det? Ja, ja. Okay. Det är sant alltihopa. Jättegulligt av det. Det där värmde va, Knut? Verkligen. Tycker ja. Du också det? Jag hörde inte vad du sa, Knut. Ja, de kommer alltså från min pappas hem och ursprungligen då min farfar och farfars fars hem. Och det var ju uppe i Närke, i Vintrosa församling. Det var min yngsta syster som tyckte att jag skulle ha dem här för att de hängde i vårt hem och just när vi hade förlovat oss och kom hem på nattkröken då så hade mamma och pappa tänt de här ljuserna. Så att det var lite extra festligt. Vad trevligt. Vad tror du då att du har funderat över kanske hur gamla de kan vara och var de kan vara tillverkade? Jag har ingen aning om när de är tillverkade. Men jag antar att det är i alla fall några hundra år. Jag skulle tro att de är kanske slutet 17, början på 18. Ingen aning. Vi har den här bandflätan. Vi har pärlstaven. Jag ser att vi har reflexer, ser du det, i glaset. Det ser ut som små silverprickar. Det skimrar lite grann. Jag har tittat på dem lite grann innan och det är antika spegelglas i speglarna. Men det kan det ju vara även om spegeln inte är så gammal. Ja. Så här ser du ut bak till. Och då ryser jag lite grann. Jaha. Det är underbart. Jaha. Det här är fantastiskt. Träbakstycket är original. Mm. Till och med så att träpluggarna som håller bakstycket, de flesta av dem är ursprungliga. Ser du att det är en liten ser ut med stämpel där? Ja. Ja. Det är en, ofta när det är baksidan på speglar så finns det en, om speglarna är lite av högre kvalitet, så finns det en, antingen en tillverkare kan det finnas, och ofta så finns det en hallstämpel. Jaha. Och hallstämpeln var en slags, ett slags, hallrätten fungerade som en slags kvalitetsstämpel för att man då, spegelmakaren som i det här fallet är okänd, kom till hallrätten och visade upp sina alster och fick dem godkända att säljas i butik. Jaha. Om vi läser noggrant i den här, då ser vi att det står, först står det Stock H för Stockholm. Jaha. Och sen står det Hall, och sen står det Stämpel, och sen står det 1785. Jaha, oj då. Där har vi svaret. Jaha. 1785, gustavianska spegellampetter. Det som har hänt med dem under åren är att de någon gång skulle jag tro på 1800-talets slut så har man förgyllt om dem och då har man målat på det här svarta. Men jag har sett... att om vi tittar lite grann väldigt nära på bandrosetten här, ser du här? Ja. Så har vi en fantastisk originalförgyllning som ligger kvar under. Så man verkar ha varit varsam med spegeln innan man har målat på den. Original ljusarmar. Ja. Originalglas. Jag säger då 75 000. Oj! Han älskade konsten och teatern, mode, dans och inredning och tillät bara att det talades franska vid hovet. Den nya stilen kom nämligen från Frankrike och med tanke på Gustav den tredjes massiva inflytande kom den att kallas för just den gustavianska. Nu var det slut på bullig rokoko. Nu skulle det vara raka ben, strama men lätta former i ljusblått, gult och pärlgrått. Lagerkransar, urnor och pinjekottar fick dekorera. Inspirationen hämtades från Rom. Ljusstakarna såg ut som kolonnerna på antikens tempel. Byråerna hade vackra lådor och höga ben. Silvret var rakt och enkelt, ofta med pärlstavsdekor.
Tidens störste kändis hette Bellman och modedrycken var varm punsch. I Stockholm låg det nästan en krog bakom varje krök. 600 stycken på 60 000 personer för att vara exakt. Med tiden ersattes de ljusa färgerna med mörk mahogny. Georg Haupt blev en av de framträdande möbelformgivarna. Roslin, en av de främsta målarna, och Per Zethelius, den mest omtalade silversmeden. Det var helt enkelt en guldålder för svenskt konsthantverk. Och än idag klappar svenska hjärtan för den gustavianska stilen. Så mycket att till och med IKEA lanserade en egen 1700-talsserie med exakta kopior av möbler från tiden. Succé! Kanske för att de också var färdigmonterade. Ja, du tar med dig en trevlig tavla. Ja. Är det ett arvegods möjligen? Nej, det är det inte. Nej? Utan jag har köpt den på en loppis i Karlshamn. Känner du till någonting om det? Vet du vad det är för någonting? Ja, det är ju en minnestavla över två döda barn. Just det. Och jag tror det ena barnet blev 1 år, det andra 13 år. Det är ju väldigt rörande. Ja. Det här är alltså någonting som man... Som var vanligt inom allmogekonsten. Man gjorde minnestavlor för födelsedagar, för dop men också för vid dödsfall. Det man å andra sidan blir glad av, det är färgprakten. Den bär en signatur här. Jag vet inte om du har reflekterat över den någonting. Jo, det har jag gjort. Och det var så att när jag vände på den här tavlan när jag var på loppisen, så såg jag en intressant artikel från ICA-kuriren. Att han var en motsvarande tavla över en födelsedag. Och det var en Romberg som hade gjort den. Och då förstod jag att den var ganska unik. Alltså. Den är 150 år gammal. Just det. Det är alltså Erik Romberg som har gjort den. Han började som bonde. Ja. Och blev så småningom mer och mer intresserad av konstnärskapet. Mm. Känd för sina akvareller och även känd som bildhuggare. Ja. Han blev så biten av detta så han lämnade faktiskt över gården till sin son. Oj, vad intressant. Som sen drev vidare så att han fullt kunde koncentrera sig på det här konstnärskapet. Vad har du betalat för tavlan? Får jag lov att fråga det? 30 kronor. 30 kronor, ja. Och när jag hade köpt den så kom där fram en man till mig och sa, ska du ha den? Ja. Och han stod länge och väl och tittade på den. Och jag ville gärna haft den, sa han. Så jag förstod att den... För honom var värdefull. Just det. Mm. Och tack vare att det är just Erik Romberg som har gjort det så hamnar man rent värdemässigt, om man tittar lokalt i Halland, någonstans kring 4-5 000 kronor. Oj, oj. Så du har gjort en bra affär. Ja, det har jag verkligen gjort. Oj, det var mer än jag trodde. Grattis, men jag måste säga, det är ju inte tur för du har ju öga. Du tyckte att den här var fin och du valde den. Ja, gjorde jag. Men jag undrar, när slutade vi göra minnestavlor? Över våra döda och över... Det var vanligt fram till, man kan säga, början på 1900-talet. Sen slutar man med detta. En liten färgperla över ett sorgligt minne. Vad har kul! Där har vi lite... Är det två tavlor? Ja, den ena är från Bill Clinton och den andra är från Kofi Annan. Vad sa du? Tavla av Bill Clinton. Det har vi aldrig haft i Antikrundan, kan jag lova. Ja, men menar du det? Ja, jag menar det. Det är från Kofi Annan. Varför har du fått dem här från? Du, jag skriver ju. Aha. Jag är skaldina till med. Vad är du till? Skaldina. Ja. Ja. Och så skickade jag till dem och fick ett så fint svar. Thank you so much for your kind gift. Jo, herre. I appreciate your... thoughtfulness and generosity. Vad säger du? Vet du inte det? Nej, jag kan inte engelska. Nej, men då ska vi översätta det. And you have my best wishes. Och det står faktiskt Bill Clinton. Ja, det jag har varit. Men har han skrivit det själv? Ja, det har han. Jag har varit hos advokat och frågat. Och det är sant. Mm. Det är sant. Om jag säger att jag skulle vilja likna den här tavlan med en mycket, mycket känd läskedryck i en kurvig flaska. Alltså då tänker jag på varumärket. Och för mig är det här varumärket nästan lika stort som den där läskedrycksflaskan som vi alla känner till. Håller med om det. Du håller med om det? Ja, absolut.
Vem är det vi pratar om? Tove Jansson. Tove Jansson. Mm. Och du säger det på det här sjungande målet. Ja. Så vi är i Finland. Vi är i Finland, i Helsingfors. Ja. Och Tove Jansson är väl i Finland vad Astrid Lindgren är i Sverige. Det är hon, och nu absolut. Pratar vi om Mumin Tove. Ja. Det är inte så många som känner till att hon var bildkonstnär samtidigt absolut. Med sitt författarskap. Mm. Och hon var också skulptör. Ja. Hennes pappa var skulptör, så hon prövade lite på det också. Hur kommer det sig att du vet allt det här? Hennes lillebror var min mammas och pappas bästa vän. Vad skoj. Mm. Det här är en jättefin bild tycker jag. Den är väldigt ovanligt färgglad tycker jag för att vara Tove Jansson. Och ett självporträtt här nere. Tunt så står det där. Tunt. Så står det där Tove Paris 73. Ja. Så att det är ett ganska sent verk ändå. Och hon ser ändå ovanligt ung ut tycker jag. Ja, så blir det kanske när man målar självporträtt. Vad kostar sånt här? Det har jag faktiskt ingen aning om. Ingen aning? Ingen aning överhuvudtaget, nej. Har du försäkring hemma? Nej, det har du inte. Inte speciellt för den här, nej. Nu börjar den här bukta, ser du till och med, va? Den behöver en ny ram, tror jag. En ny ram, är den värd det? Det är den absolut värd, det är den. Helt klart. Ja. Om jag säger att jag tror att den här bilden kostar omkring 40 000 kronor- så tror jag att jag kanske ligger ganska lågt till och med. Men jag vågar inte säga mer. Okay. Tiderna är ju lite ogynnsamma. Men ett självporträtt av Tove Jansson, det är någonting som alla som samlar Tove Jansson vill ha. Hälsinglands Chagall har han kallats. Den är färgernas poet, naivisten Mårten Andersson. Under mer än 70 års målande har han skapat en egen värld full av sagor, myter och ornament. Och idag är han en av Sveriges högst betalda nu levande konstnärer. Nyligen såldes hans målning Jaktslottet på auktion för 825 000 kronor. As I flew out way past the stars, so far out I forgot who I was. Hej Mårten! Välkommen till Freljuga. Vad fint du bor. Ja, visst gör jag. Vad betyder det här för dig? Jag bor ju här. Jag är född i granngården. Så här kommer jag leva, här kommer jag dö. Så enkelt är det. Det är allt. Mårten Andersson bor kvar i samma lilla by han föddes i. Den lilla byn Freljuga i Hälsingland. Mamman dog i TBC när han var liten och pappan, en bohemisk målare, fick ta hand om det enda barnet. Hur upptäckte du konsten? Jag tror jag var 2,5 år. Så då var pappa borta, men han hade en massa speglar framme som han höll på att jobba med. Och då tänkte jag, ja, nu ska jag hjälpa pappa. Så nu ska jag måla fint på speglarna. Och så tog jag i blåpitsen och målade blått och fint och gula och röda. Jag tycker det blev så otroligt bra. Och så kom pappan. Åh, vad bra du är, Mårt. Vilken fantastisk. Nu har du hjälpt pappa. Du kommer att bli målare. Och sen dess har det varit... Men sen har jag rullat på. Jag fick ju bra recension från början. Va? Ja. Det är ju ganska gulligt. Du målar av din pappa med hans tavlor i bakgrunden. Och din son målar av dig med dina tavlor i bakgrunden. Ja, med tre generationer målar. Det går ju i arm. Ja, det gör ju verkligen. Det gör det. Mm. Då går vi upp till ateljén. Och vilken ateljé, Mårten. Efter studier på Konstfack och på den fria akademin i Florens hittade han snabbt sin egen stil. Han skapade sin egen värld, Mårtens värld. Och nu har han låtit sin konst börja leva ett tredimensionellt liv. Där har du eviga elden. Där har du jävlarna i helvetet. Och här har du änglarna och de glada hoppande bockarna. Och människans eviga balans mellan himmel och helvete. Du ser. Och det som står under då, Mårten? Ja, det är en skänk som jag håller på designar. Det här är ditt senaste projekt? Det är vad jag håller på med. Just nu? Just nu. Och sen håller jag på med en lampkrona här. Det här är också grundprototypen. Helst kan man inte visa det här, men det bjuder jag på. Här har jag då
ett bord. Och sen har jag 6 stolar. Och sen har jag 3 skrintryck. Du har skapat ett helt rum. Ja, ja. Jag snöar in mig på det. Oh, vad snö. Ja, man blir lite trött av att hänga med i Mårtens tempo. Men själv blir han sugen på att måla. Har du sett? Fantastiskt! Nu skulle jag vilja försöka få ett intensivare ljus i den här bilden. Så det verkligen blir en sol. Och nu ska vi göra det. Nu ska jag dra ihop lite färg och så ska jag försöka sätta hit några punkter. Man kan på en punkt kan man förvandla en bild. Jag kan sitta och nöta, vet du, med en målning. Månad. Och det går som måla i kära. Och jag nöter och jag nöter. Och den säger ingenting. Den är helt stum. Och sen en dag så börjar målningen. Hallå! Det är så här du ska göra. Och den talar om för mig hur jag ska måla den. Åh, det dansar och hoppar och skuttar och färger och skimrar. Det är regnbågen, det är inte sant. Och då är det kul att vara tavlmålare. Då är det kul. I den där höjden med armbågen, ja. Så är det en stor blomma. Den tar vi bort, va? Nej, högre, högre. Det är där, bingo. Den ska jag ta bort. Ja, ta bort den. Ja, nu är det 2 som har målat på tavlan. Nu har jag en assistent också. Va? Det är jag som tar bort, ja, det du lägger och jag till. Lägger till. Ja, nu vågar jag inte göra mer idag. Nu ser jag hur svårt det är. Pip, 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 och så är det klart. Men när vet du när du ska sätta punkt? Det kan hända att plötsligt så inträffar det stora miraklet. Och den sitter där. Jag kan inte sätta dit en prick till. Och då är den klar. Du, det här var en söt gosse. Vad vet du om den? Det är väldigt lite egentligen. Bara att den har stått i mitt föräldrahem. I Karlskrona. Konstnären bakom, känner du till konstnären? Inte nog. Ja. Utan jag inbillar mig, men det kanske du vet mer än jag. Att den är förmodligen kommer från Stockholm. Du, den är ju signerad den här skulpturen. Ja. Och där står det då CHR och Eriksson. Ja. Och det är då en konstnär som heter Christian Eriksson. Ja. Christian Eriksson som har gjort den här skulpturen är ju en utav våra främsta skulptörer under sekelskiftet. Och han var från början inte skulptör utan han utbildade sig till ornamentsnickare. Och for till Hamburg och blev där möbelarkitekt på slutet av 1870-talet. Det är en skulptör som du ser som är väldigt rikt representerad runt om i Sverige. I offentliga sammanhang. Den här skulpturen och den här gossen är hans son. Ja, så. Som heter Elof. Oj då. Ja. Och den är utförd 1901. Det finns mycket humor i hans skulptur. Ja. Och kika på den där stortån. Ja, vi pratade om den. Ja, som reser på sig. Så ja. Blir det ju väldigt charmigt som ja, helhet. Ja. Men du, om man då talar värde, då har du ingen aning om värdet. Inte helst. Någonting. Vad tycker du då? Nej. Jag är en sån storhet som har sysslat med det så... kanske... 1000 då. Men om jag säger 15 till 20 000 då? Så blir det en glad överraskning. Men jag vågar inte hålla in. Menar du verkligen det? Ja. Hej, hej. Där har vi Mafia Bessman. Ja, men det är fina. Där har vi den. Se här. Vad är du? Max! Här, kom här nu. Spring inte i förväg. Nu står vi framför dina fina små juveler här. Ja, precis. Och du kanske kan tänka dig att skrota dem här.
Ja, det görs ju reklam jämt och ständigt för dig. Ta och sälj ditt gamla guld som ligger i byrålådan. Få pengar i handen. Men jag håller absolut inte med här. Nej. För här har vi väldigt trevliga små smycken. Mm. Och det här är framförallt svenskt kulturarv. Ja. Och det är inte att leka med. Nej, nej. Och jag kan alltså med en gång se att det är svenskt. Men nu ska vi kolla också. Ja. Så tar vi upp den här stora, fina ormen här. Som ligger och bevakar sin lilla pärla här på gässan. Mm. Och här ute i kanten, där har du fina stenar som sitter. Och vad kan det vara, tro? Titta, det är små ametister som är där ute. Ja. Vet du något om åldern på det? Att det har gått i familjen i många generationer. Men sen har jag ju fått det i arv av min mormor. Ja. Och hon hade fått det av sin mormor. Men du ser, nu bär det iväg. Ja. Så nu måste vi kika här. Och då tittar jag här inne och så ser jag nämligen att det står SD och så står det 18 karat och så står det då Stockholm och så H4. Och det är 1843 som den här är gjord. Och det är ju fantastiskt fint, va? Och mitt här uppe på så är det en jättefin pärla. Det ska vara? Det kände jag till att det var en pärla. Ja. Men vad är det för slags pärla som sitter där uppe då? Äkta svensk pärla? Jag vet faktiskt inte alls. Nej. Det är en äkta svensk pärla. Jaha. Som kommer från någon av våra floder. Jaha. En så kallad sötvattenspärla. Jaha. Och den sitter där, den är jättestor. Och den har en fantastiskt läcker infattning. Mm. Man har alltså klyvt den här. Och satt ner den i en form, typ kakform. Mm. Och sen har man nypt åt här. Det kan du se här. Ser du här? Små streck där. Mm. Och hela kanten som är här. Ett fantastiskt skickligt jobb. Den har storlek också. Ja. Så att den går ju att ha på vilken kavaj som helst. Eller brus eller vad det nu ska vara för något. Du använder väl den här? Ja. Ja. Man är inte så ofta ute på sån fest. Men jag har använt den. Ja, man ska glädja vardagen också. Ja, jo. Men... den här är lite tidigare. Ja. Den är från 1800-talets början. Ja. Och en sån där liten fjutt, den är ju faktiskt värd då 3 500 kronor. Ja. Och i guldvärdet så får du 250. Ja. Så det var inte så mycket att höra för, va? Den här får du ju betydligt mer i guldvärde för. Ja. För den väger sina modiga 10 gram. Och då är vi uppe i 2500. Ja. Det är ju inte illa. Nej. Ska du skrota den då? Nej. Nej, för att den är faktiskt värd 10 000 kronor istället. Det var väl inte så illa, va? Nej. Jag tycker det är fantastiskt. Du har kommit med din svärdotters hästkrake. Ja, har jag. Han är ju inte vilken krake som helst. Han är en rätt så elegant häst. Han är snidad i trä, polerad och målad. Mm. Och ett typiskt arbete för den här träsnidaren med mycket stark lokal förankring. Och läser man här på socken så ser man snidarens namn. Ja. Det är Gustav Wilhelm Pettersson. Och han hade också daterat sin häst till 1939. Ja. Fina proportioner och känsligt jord. Och det är mest hästar som han har gjort. Alltså det är det som han är känd för. I det här området, alltså man säger Blekinge, Småland, som man ser, det är guldåren kring 1930 och 40 som alla dessa snidare nästan i var stuga ser man folk som snider och arbeten. Mm. Och jag tror att Döderhultaren har stått förebild för väldigt, väldigt många. Det är möjligt. Detta är din svärdotter, det stämmer. Det är min svärdotter, och hon sa att det fanns inte så många av denna hästen. Nej, och hon har fått den av sin farmor. Sin farmor, som kom ifrån Asarum. Asarum, ja.
Han har varit med på flera större utställningar, bland annat Stockholmsutställningen 1897. Mm. Och de här världsutställningarna, de var ju till för att visa upp svenskt konsthantverk och vad Sverige kunde förmå för internationella, för hela världen så att säga. Det är ju så här med såna här saker, att ett värde på auktion tror jag är som störst här i Karlshamn eller Sölvesborg. Absolut ska en häst av Pettersson säljas i denna regionen. Och då skulle jag kunna tänka mig att ett värde kanske ligger på en 8-10 tusen för hans skulpturer. Man känner det. Underbar. Äntligen. När kommer du? Lika gammal som stolen. Vad sa du? Jag är nästan lika gammal som stolen. Det är du inte alls. Vet du... Alltså, vet du vad kärlek vid första ögonkastet betyder? Vet du det? Har du varit med om det? Va? Ja. Det har du? Ja. Ofta? Nej, inte ofta. Inte jag heller. Men när jag fick se, vad tror du? Stolen. Ja, du vet, jag blev tårögd. Äntligen. Äntligen få se en riktigt bra antikvitet från vilket landskap? Från Skåne. Från Skåne? Gränsa inte Blekinge. Nu börjar det likna något. Ja. Vad vet du om stolen? Berätta. Min farmor, hon föddes 1863 och det var hennes stol. Och när vi delade upp så föll stolen på min sida. Jag har sett hundratals Blekingestolar. Men jag har aldrig sett den så vacker. Tack. Den är helt underbar. Han som har gjort den. Jag menar, det är inte en vanlig bondesnickare. För du vet att... Alltså, det är... Alltså, den är... Alltså, jag tycker den är fulländad. Draperingen runt. Repstaven. Den genombrutna upp- och nervända hjärtat. Hur den, fint den är skuren här. Vet du vad det är som gör att en typisk blekingstol? Nej. Jo, det var de tre benen. De tre benen, ja. Om du tänker dig att i Blekingestugan, ja. 1800-talets första hälft. Mm. Hur såg golven ut där? Vet du det? Ja, jag har såna golv. Har du såna golv nu? Ja. Va? Nästan. Det tror jag inte. Men där den stolen... Vad hade de för golv? Tre golv såna. Bred. Nej. De hade stampade jordgolv. Det har du väl inte? Nej, hemma? Det har jag inte. Nej, jag tänkte väl det. Och då förstår du, när du har jordgolv och du har tre ben, då står alltid stolen stadigt. Blekingestolar. Blekingestolar. De var ganska attraktiva för 20-25 år sedan. Ja. Och värdet på de här har gått så här. Mm. Vilket innebär att de flesta blekingestolar idag kostar mellan 500 och 1500 kronor. Vad kostar den? Den är inte till salu. Men vad kostar den? Vill du ha reda på det i alla fall? En som sa att han ville ha den för 10 000 när vi stod här ut. För 10 000? Mm. Du, vilken tur du inte sålde den då. Nej. För jag lovar dig att du ska få mer än det dubbla. 20-25 000 får du för den. Men den är fantastisk. Tack. Härligt. Nu är jag lycklig. Jag länge var du tror. Jag med. Hur har det gått? Har det bra, ja. Vad menar du med sådär? Ja, 5-6 tusen för ett bord är väl inte helt fel. Grattis. Ja, tack för det. Tack för det. Du har ett fint bord här.
som gör mig lite konfunderad. Det som gör mig konfunderad är ursprunget, lite var det kommer ifrån. Vad vet du om bakgrunden? Mina föräldrar köpte det i Köpenhamn i början på 50-talet. Okay. Och det hade en transport med, vilket är ganska bizarrt kanske, men det åkte likbil ifrån Köpenhamn till Ljungby. Aha. Som vi bodde då. Va? Och det beror på att det är en släkting som hade begravningsbyrå. Okej. Okay. Det som gör mig konfunderad är lite grann materialvalet. Och nu säger Köpenhamn, så känner man, ja, för det är absolut inte svenskt, så kan man säga då. Jag tror att det är. Och det som är lite ovanligt är att skivan då är solid mahogny. Och på 1800-talet så var mahogny ett dyrt träslag. Och mycket svenskt tillverkat så har man då inte solida skivor, utan man fanerade skivorna med det här dyra träslaget. Och Köpenhamn blir lite kul, därför att då det öppnar många möjligheter så att säga, neråt landet och ut i världen. Det är väldigt dekorerat och mycket skurna detaljer. Och de mest i ögonenfallande är de här fina delfinerna. Och den typen av delfiner är någonting som kommer under ampirtid, alltså 1800-talets början. Men jag tror inte att bordet är från 1800-talets början. Utan det är ampirstil och ligger kanske på 1850, 60, 70. Det är väldigt mycket detaljer, lite för mycket detaljer. Och det gör att det känns som att det är gjort antingen lite provinciellt av någon som har sett formelementen men som inte riktigt kan kombinera ihop dem. Skulle man vara riktigt finurlig så skulle man säga att det här är gjort av någon som inte riktigt vet hur man sätter ihop de här stilelementen. Och då skulle man kunna hamna i danska Västindien eller sånt där. Så tänkte jag innan du sa Köpenhamn. Jättehög kvalitet. Är det här något som dina barn vill ha? De vill säkert väldigt gärna ha bordet, ja. Men de har inte plats att ha det. Okej. Att jag ställer den frågan är annars att det här är ju idag lite omodernt. Alltså 1800-talets blandstilar är omodernt och det är då väldigt, väldigt prisvärt att köpa. Så är det väl så att man idag kanske hamnar på någonstans mellan 10 och 15 000, någonting sånt. Men det är ett fantastiskt arbete, underbara skärningar. Och häftig kvalitet med den här solida skivan tycker jag. Det var jättefina små figurer du med dig hit. Ja, det tycker jag också. Ja. Har du fått dem eller köpt dem? Det är mina och mammas. Det är dina mammas, ja. Du kanske ska börja samla såna här små figurer? Ja, ha en del. Jag har en del, ja. Det är jättekul. För de här små dockorna är inga leksaker, utan det här är små medicindockor kan vi kalla det. Ja. Ja, och de är gjorda i Kina. Mm. Och de här är ungefär mellan 50 och 100 år gamla. Om du var en dam och skulle gå till doktorn, så ville du inte klä av dig naken. Och då fick man istället visa var man hade ont. Så det är den här typen av docka. Och de är alltså nakna. Så de kanske inte är något att visa dina flickvänner. Har du någon aning vad sådana här skulle kunna vara värda? 500 kanske, jag vet inte. 500. Ja, det skulle faktiskt kanske ändå mer pengar. Men mellan 500 kronor och 1000 kronor skulle någon samlare i Sverige betala för dem. Experterna är ju just det, de är ju experter. De är som våra öppna uppslagsverk. Men ibland så kanske minnet tyter. Eller man måste ta reda på ett exakt pris. Vad är allt det här värt? Vad kostar konsten? För det vill ju alla veta. Och då har de lite tricks för det där. Dels är det nätet och sen är det de där böckerna, uppslagsverken som är så viktiga när man ska göra just värderingar. Det här är gjort i Karlskrona-trakten. Då måste han ju finnas här. Det börjar bli lite pinsamt det här för mig nu. Ja, men det här är ju så vackert det här. Vilket fantastiskt fint collier du har. Ha? Och det här har du fått ärva? Ja, det är min systers smycke. Ja, ja, ja. Det har gått i släkten på min mors sida. Jaha, hur långt tillbaka i tiden? Vi vet inte när det började. Nej. Men där är ju inskription på hjärtat. Ja. HPD, och det tror vi är Hanna Persdotter.
Ja. Och det var min mormors mormor. Och hon är född 1840. Ja, 1840. Ja. Alltså nu måste ni göra läxan bättre. För det här är äldre. Okej. Det här är gjort i Karlskrona-trakten. Absolut. För när man tittar på det här och man ser de här filigransarbetena som är här. Du ser de här små, små, små snurrorna som är här. Mm. Då har man alltså dragit ut tråd som är stående. Alltså platt tråd. Och så virat ihop det där. Och gjort det här med små spikar och grejer på bordet här. Sen har man lött ihop hela den här tallriken som är här. Där är en urna som är här inuti. Underbar. Och där bara sprutar ut fiet mig hej. Det här är ju en kärleksgåva som du står härliga till. Ja. Det tycker jag. Vi måste undersöka nu varifrån det kommer. Mm. Och vad hittar jag då för stämplar? Jaha. Det var inte mycket du hade att bjuda på här inte. Här så står det då 20 karat. Och så står det IL. Är det spännande? Ja. Det här älskar jag. Så då tittar man här i boken 1789-18. Då måste han ju finnas här. Men jaha, ja, man kan inte vinna alla segrar med en gång. Men så såg jag att det var ett ankare där. Då kanske det är Karlshamn. Du ser här ett ankare i alla fall i Karlshamn. Men den där har vi ju inte hittat där. Det här börjar bli lite pinsamt det här för mig nu. Vi är i Sölvesborg. Mm. Vi kikar där. Men sån tur kan man ju inte ha bara. Men vi kan kika i alla fall. Ta-da-da-da! Titta här får du se. IL. Jakob Liljedahl. 1819 till 1865. Där har vi han. Och vad är det här för något? Jo, ett kors med massa ålar runt. Mm. Ålastaden nummer ett. Sölvesborg! Wow! De fick ett brännvinsbryggeri här nere. Så de gjorde mycket brännvin här i Sölvesborg. Så då blommade väl staden upp. Månne det vara någon av de brännvinskungarna som har låtit ge bort det här till sin dotter. Eller sin älskade kvinna. För vem vill inte ge bort 45 000 till sin älskade kvinna? I ett underbart halsband som är gjort för kärlek och med kärlek. Nu blev du glad va? Ja, det blev jag. Oj, oj, oj. Hur står när du dansar schottis runt det? Eller vad det nu blir hambo. Åh, så underbart. Vi får se om jag kan få låna det av min syster någon. Ja, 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 visst. Vilken fantastisk skulptur du har tagit med hit idag. Jag blir alldeles till mig när jag får se något så fint som det här är. Det tycker du, ja. Ja, det tycker jag. Hur har du kommit över den? Det är min hustru som har fått det efter sin far. Och han i sin tur efter sin far. Efter fadern, efter min svärfar, ja. Så var det en auktion, eller inbördes köp innan auktion efter min svärfar då. Ja. Så hon har köpt den. Får jag fråga, vad betalade hon för den då? 14 000. Och vad vet du om den här skulpturen? Ja, det är ju Carl Ild. Ja. Och han är ju från närheten här av bygden, om man säger det. Olofström kyrkel. Jag tror han ligger begravd där också. Ja. Och det kan vi ju se också, för då tycker jag att vi tar och vänder på den. För den här skulpturen är ju då mycket stiligt signerad då, både Carl Ild, och den är daterad också Paris 1901. Och sen finns det också så fint en titel, och den heter Ett minne. Carl Ild är ju en av våra absolut främsta skulptörer under sekelskiftet och en bit in på 1900-talet. Han åker till Paris 1897 och stannar där ett antal år. Och det är då han kommer i kontakt med Rodins skulpturer, den stora franska skulptören. Den här föreställer en kvinna som Carl Ild såg på gatan i Paris. Och som han tyckte var fantastiskt vacker. Så han följde efter henne på gatan och tog tag i henne. Och frågade om han inte kunde få göra en skulptur, avbilda henne. Och hon tittade lite så här förundrande på honom. Men till slut så fick hon hans adress och hon skulle kontakta honom. Jaha, ja. Men han kom inte över henne, utan när han kom hem sen på kvällen så lät han modellera upp henne. Det är ur sitt minne på en gång. Oj, ja, det var intressant, för det visste inte jag. Eller? Det finns egentligen inte mycket referensmaterial att luta sig tillbaka på av skulptur av den här klassen av Carl Ild som har varit ute till försäljning. Nej. Men nu när jag tycker att den här är så jättefin och jag får ju gå på min egen magkänsla så skulle jag ändå säga att
40, 50, 60 tusen kronor. Oj, det var överraskande. Så det blir väl roligt att berätta när du kommer hem nu? Ja, det blir det för min fru. Ja, ja, det blir hon glad. Men inte för att vi ska sälja den eller så. Får hon tycka om det. Åh! Fan, vilka 3 mil Karlshamn hit. Jag är slutkörd. Du kunde åtminstone kosta på lite olja. Ja. Vad har du hittat här? Det var så att min far hade en cykelhandel. Mm. Och när han gick bort och jag övertog och rensade så låg den på vinden. Okej, så det här är förmodligen en inbytescykel. Jag är cykelexpert. Ja. Och jag har sett många cyklar och äger en liten samling själv. Det här är nog en av de bästa i skicket jag någonsin har sett. Det här är en så kallad säkerhetscykel. Ja. Och jag bedömer åldern till cirka 1885-86 någon gång. Det är många komponenter på cykeln som överensstämmer med höghjulingarna. Det är nämligen så att 1884, 85, 86, då var höghjulingen det som gällde. Och säkerhetscykeln kommer precis runt 1884, 85, 86. Då kommer den parallellt med höghjulingen. Men det var ingen som tyckte att säkerhetscykeln egentligen var någonting att åka på. Därför att det gick inte att åka så fort på den. Ja, just det. Men det här blev ju den gängse cykeltyp som vi är vana att se idag. Allting bedömer jag som original förutom ringklockan som är nog lite senare. Men det kan vara 1890-1900 någon gång. Det här är en förstärkning. Det här kallas för en korsramcykel. Det är första typen av säkerhetscyklar. Och den har ju då inga luftringar för att Dunlop kom först på 1880-talet med sin luftring. Ja, just det. Och den var väldigt opålitlig, så att de här ringarna hängde med fram kanske till 1890 i vissa fall. Den är direkt ekrad. Den är ett underbart originalskick och man kan till och med se randning kvar av originalrandningen. Allting är original. Ofattbart. Sadelläder är original. Och det här lilla stänkskyddet. Vad du kan göra med den här cykeln. Du ska inte göra så mycket. Du kan smörja in hela cykeln med paraffinolja. Paraffinolja. Det skyddar mot rost och du får en liten fin glans. Som lyster, ja. Men för övrigt ska du bara låta den vara som den är. Sen har den också den här lilla gubbapinnen eller fotpinnen. Mm. Man tyckte att det var ett bra attiral när man skulle svinga sig upp på hojen. Makalöst fint skick. Värde? Söker jag kanske. Vad tycker du? Ja, för 20 år sedan så hörde jag väl någonting om 10 000. Men då var det Neumann-bolagen ville egentligen köpa den. Då dubblar jag det. Ja. Jag säger runt 20 000. Det såldes en något äldre cykel på auktion bara för ett par, tre månader sedan. Och den gick på 14 000 och den var ett rostigt vrak. Ja. Men den var känd, det var en Rover. Ja. Rover var de första säkerhetscyklarna i England. Ja. Så att det är bara att gratulera till denna fantastiskt fina cykel. Nästa vecka tar experterna ton i Rättvik. Om jag inte minns fel så betalar jag 90 kronor för. Knut löser en partvist. Mitt är mitt och ditt är ditt. Absolut. Och nu kommer då domen här. Vem av er har den bästa saken? Och så möter vi en av Sveriges mest folkkära konstnärer, Lisa Larsson. Det är så många människor som hör av sig. Som säger att de tycker att de är så kul och grejerna, att det har betytt så mycket för dem och sådär. Missa inte Antikrundan nästa vecka ifrån Rättvik.